Ja, känslorna, reaktionerna och även protesterna efter dokumentären om Josefin Nilsson har varit många och starka under den här veckan. Här är bakgrunden. Sångerskan Josefin Nilsson var en av Sveriges stora stjärnor i slutet av 90-talet. I februari 2016 gick hon bort, bara 46 år gammal. Hon hade under många år kraftiga ryggproblem och tvingades till operation ett flertal gånger. På grund av kronisk värk åt hon stora mängder smärtstillande medicin. I dokumentären Älska mig för den jag är skildras Josefin Nilssons karriär, hennes mående och hennes destruktiva förhållande med en känd skådespelare. Mannen dömdes på 90-talet för att ha misshandlat henne. Flera fall av olaga hot, skadegörelse och överträdelse av besöksförbud. Mannen fick inledningsvis tre månaders fängelse för misshandel. Men i hovrätten mildrades domen och mannen fick en villkorlig dom. Han har genom åren arbetat på Dramaten och var aktuell med en ny föreställning. Efter dokumentären anordnades en ljusmanifestation utanför teatern och under hashtagen “brinn för Josefin” protesterade folk mot mäns våld mot kvinnor. Teatern har nu meddelat att de avbrutit samarbetet med skådespelaren. Men protesterna har fortsatt och diskussionen om en tystnadskultur fortsätter växa. Mm, och nu säger jag god morgon och välkommen till Alex Karim och eh, Morgan Alling. Mm, hej, hej. Och vi har bjudit in er eftersom ni på varsitt håll har gått ut och eh, startat ett upprop. under veckan. Berätta, vad är budskapen? Jag kör du, kör. Ja. Eh, ja, mitt budskap eller min, mitt, mitt upprop handlade mycket om att, eh, om att bara tacka nej till, eh, till att vara med i produktioner där de här männen, och i viss, och i viss del kvinnor, eh, figurerar det överhuvudtaget. Att, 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 att höra sig för, att prata med kollegor, få referenser och, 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 och bara tacka nej. Ta avstånd aktivt mm. ifrån. Du skriver att du kommer behöva tacka nej till ungefär 30% av allt som produceras. Ja. Det är, är problemet så stort? Jag tror att problemet är större än så. Jag tror alltså, Det här är ju en pandemi. Det är, det är enormt stort. Jag, jag var gjorde research på ett sånt här för kvinnor som var gömda för några år sedan. Uh, och där man ser hundratals exakt likadana berättelser. Det här är en liten by. någonstans i Sverige där sådana hem finns över hela landet. Mm. Uh, det här är enormt stort. Mm. 30 är lågt räknat. Mm. Skulle jag säga. Förra året var det 108 000 kvinnor som sökte hjälp hos mm. Bara hos kvinnojourerna. Mm. Var tredje ung tjej under 18 år har blivit utsatt för sexuella trakasserier. Mm. Bara förra året. En tredjedel av alla unga tjejer. Hör ni hur sjukt det fruktansvärt. Morgan, vad var ditt budskap? när du... Ja, jag hänger ju på Alex här, här i detta och känner att jag måste också göra någonting för jag blir också förbannad över detta. Liksom. Och jag tycker att jag är skitglad över du att du gjorde detta. För det är det vi måste göra, vi måste göra medvetna val. Mm. Att man liksom inte kan bara låta det gå och sopa det under mattan. Så min grej var ju att jag kände mig så ensam i detta. Nämligen att jag har ju pratat om de här frågorna i 30 år liksom, i branschen. Mm. Så jag kände mig ensam och så var jag så här: Men fan, ska ni tjejer som är så, med era minnen och sorg och smärta, ska ni stå där ensamma? Vad är alla män? Och då frågade jag mina följare: Jag har väl 90 000 följare på Insta och jag kände att, var är ni män? Är ni med mig i detta? Vi måste kroka arm med våra medsystrar. För mm. de kan ju inte stå ensamma med den här ilskan. Mm. För det handlar inte om dem eller vi. Och vissa av de här männen, de hatar kvinnor. Och då, det enda de vill höra då, det är att det är liksom killar som säger nej men lugna ner dig, sätt dig ner nu och, och ta det lugnt. Då kan de bli lite... Mm. Så, va? Mm. Så vi måste ju stå tillsammans i detta. Mm. Men ett av de stora problemen, där är ju tystnadskulturen. Mm. Hade inte den funnits hade kanske inte problemet funnits. Har ni, i och med att ni nu går ut och ändå vill vara drivande i den här frågan också kunnat eh, självgranska, eller liksom granska er själva och er egna beteende bakåt i tiden? Du Morgan har ju varit verksam på dramaten. Har du själv kunnat sett att du... Tidigare har varit en del av tystnadskulturen. Jag tror att vi alla är en del av tystnadskulturen, mer eller mindre. i olika skalor. Och skalor. En del av tystnadskulturen handlar också om att man faktiskt inte vet vad det är som sker. Många som jag pratar med idag, pratar unga som kommer in i vår bransch de har ingen aning om vad det som hände för 20 år sedan, Då var de inte ens födda. Och den Tystnadskulturen fungerar ju så att man glömmer och, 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 det, och Sen så finns det också en stor beskyddarverksamhet. Jag har gått upp till ledningen och berättat saker och ting. men när man har gjort det ett par gånger och många andra pratar... nej men nej men och han var si, Det sitter i väggarna, men han är ju sån. och bla bla bla. Mm. Hur många gånger ska man gå upp och stånga sitt huvud då? Och då bestämde jag mig för att eh, nej men dusch, då sköter jag mitt. Mm. Liksom. Men, okay. det ju, men det går ju inte att sopa problemen under mattan. Nej. Det kommer upp. Mm. Vad tänker du om det här? Alltså jag tror att väl det, vår bransch är ju väldigt, nu pratar vi bara om vår bransch, det här, här sträcker sig över alla branscher, mm. men vår bransch är ju så besynnerlig i det att det finns en sån tydlig hierarki och det finns så mycket makt som, som liksom förflyttas mellan de olika posterna. Och det, som du säger, när man kommer in i vår bransch. När mm. du är 20 år gammal då kanske du bara tror att ah, det är så det funkar. De som är där uppe de beter sig illa. Mm. Eh, och så vaggas man in i det och tycker att ah, då är det väl det systemet. Det är ju inte förrän, det tog mig kanske 15 år innan jag var med om en produktion där jag såg att Nej, men det behöver ju inte vara så. Där finns ju, det, det var Jakob Eklund som jag såg och bara, men fan du är helt fantastisk. Mm. Du, du, be, du, är, du är trevlig mot alla, du be, behandlar alla med respekt. Och det, är så det också, så kan det också vara, mm. att man hamnar det. i en situation där Ja. Ja, Men vi lärde oss redan på scenskolan hur man skulle vara som manlig skådespelare. Hur man skulle gå med könet och hur man skulle, mm. hur man skulle sänka rösten. Och ba, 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 ba. Är det att vara man? Det är ju som att göra en schablonbild av en man. Mm. Men dramaten har ju verkligen varit i stormens öga. under veckan. Och Expressen skriver idag om Julia Duvenius som har gått ut och berättat om tystnadskulturen. Och hon säger också att det är en skräck på Dramaten. Vad tänker ni om hennes uttalanden? Eh, ja, nej men, eh, jag kan ju förstå Jag känner ju Julia sedan länge. och eh, Vi började på Dramaten samtidigt, ungefär 99. Började vi jobba där. Eh, och jag kan förstå att många av de här unga tjejerna har levt i, i skräck. Va? Eh, och, och så att jag jag, har ju, jag var ju en man jag var privilegierad, jag hade inte dem såg inte det, men jag hörde ju det hela tiden mm. eh, och man blir jävligt förbannad över detta, men det man blir mest förbannad det är när det finns en beskyddarkultur också kring detta, som skyddar de här männen, och då spelar det ingen roll vad vi säger och tänker och tycker vi vet inte hur många krismöten man har suttit på hur ska vi lösa det här idag lösa det här idag. så att Julia går ut och gör detta idag det är extremt modigt och mm. jättetufft, jag tycker hon är Grym, för vi måste rensa och börja bygga upp det igen. Liksom. Mm. Ja, för det är det. Hur går man vidare härifrån? När vi nu får vittnesrapport från Dramaten, hur ser det ut där i mars 2019? Hur ska man lyckas bli av med den tystnadskulturen som man verkligen satt sig i väggarna? Alltså, jag tror det, finns, det finns ju två vägar. Alltså, det ena är i Julias fall, där, där blir man ju, jag slås jag av häpnad när man tänker på att man har suttit på ett möte. Någon har ju suttit, vuxna ja. människor har suttit och sagt, hur löser vi det här? Ja. Vill hitta någon som kan gå med henne. Ja, det är en bra någon jävel räckte upp handen ja. och sa det, och de andra sa: Bra där. Lösningsorienterat. Det är ju helt befängt. Mm. Eh, och när man, när man granskar det, när man slår ljus på det som, som Julia nu gör, då kanske man kan börja se en förändring. Mm. Då blir, kanske blir förändring till nästa. En stor förändring som, som händer för mig nu bara de senaste dagarna. Jag fick ett, ett telefonsamtal från. Niklas Wikström det är en av Sveriges största producenter, och vi ska göra ett projekt. Då ringer han och säger att jag har en samarbetspartner som ska arbeta med oss på det här projektet, Och Jag vill bara låta dig veta att jag har kollat upp, jag har ringt till mm. fyra tidigare vad heter det, chefer. Jag har ringt till folk som har jobbat med personen i fråga. Jag har hört, hört mig för att Den sortens mm. ansvar... Eh, det är inte svårt att ta det ansvaret, men det är otroligt... Eh, det är fantastiskt. Mm. Mm. Det är ett ledarskap. Det är, ledarskap. Det, det, det är ledarskap. Och det är det som har saknats, tycker jag, på alla stora institutioner. Är Dramaten eller, eller vad det är vår, i Sverige, va? det är ledarskapet. Att man faktiskt gör det bra för medarbetarna och inte gynnar vissa fåtal. Liksom. Och eh, det, det, det handlar om, för mig, jag tror ju att Dramaten, eh, är den stora grejen är att det är en upplyst nu. Ja. Det går liksom inte att ta in ytterligare en förövar snubbe. Eh, det går inte. Mm. Därför att du kan inte sopa problemen under mattan, problemet tycker jag med Dramaten det är ju ledarskapet. som har varit där i alla år som är bra, duktiga konstnärer men de kanske inte har någon som helst handlingsplaner. Eller de, de kan ha fina visioner, och drömmar konstnärligt, men man ska jobba som chef. Mm. Det är någonting annat. Du måste ju veta hur man ska skapa en psykosocial arbetsmiljö för alla. Och som säger, Problemet är ju så mycket större än bara Dramaten. Det finns Verkligen. inom alla branscher. Och det här är en fråga som aktualiseras mer och mer. i veckan. Så det är ju regeringen att de i sin vårbudget till, lägger till 45 miljoner kronor i arbetet mot kvinnovåld. Hur viktiga så är det? du 45 miljarder? Miljoner. Ja. Sa jag miljarder? Nej, det var jag som sa. Ja, du jag jag tycker kanske det. att det borde vara 45 ja. miljarder. Därför att det är så hundratusentals kvinnor som far illa just nu. De här kvinnojourerna, de kämpar. Alla vill ha kvinnojourer, men man vill inte betala för det. Nej. Det är sinnessjukt. 45 miljarder hade jag velat ha. Ja, du, får, du får ta det med regeringen. Men det <laughs> ja. jag undrar är, vad tror ni är viktigast? Är det regeringens och politikernas signaler eller är det vi 10 miljoner människors signaler i samhället? Vi alla är ju makthavare på sitt sätt. Vi alla är ju enorma makthavare och jag menar, titta på alla revolutioner. Det är gräsrot. Det är det, det, ju påtryckningar från oss som kommer göra att det blir förändring på, på, alltså på toppskikten. Mm. Och så har det alltid varit. Jag Hur tror kan det, man göra det idag, tycker ni? Jag tror att det finns många sätt. Det är det vi gör. Ja, gör om du har ju. en plattform att stå på och folk som lyssnar, om det kan vara Instagram eller vad det nu är, så ställ dig där och, och tala och, och gör någonting aktivt. Mm. Men det, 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 och det kan ju inte alla göra, naturligtvis. Men det handlar om att ta det på minsta, minsta nivå. Skratta inte åt skämtet. Mm. Eh, ba, säg ifrån när du hör eller ser någonting. Mm. Eh, Knacka på. När du hör grejer. Ring polisen. Prata med dem länge. Och alla män som idag känner sig förvirrade för att de har levt i den här kulturen länge. Men det är min kvinna. Jag måste väl få säga ifrån och allting sånt. De män som känner så här. Nej men shit. Jag måste kanske ta tag i detta. Ring. Sök hjälp. Det mm. finns hur mycket hjälp som helst där ute. Mm. Och, och, och så som jag sa också att... Det är redan igång. Det här har börjat. Vi ja, lever i den det. sociala medievärlden idag. Det går inte att sopa problemen under mattan. Så fort en dom kommer, han fick tre månader bara, mm. folk kommer rasa. Mm. Morgon Alex, tack snälla för att ni kom hit och för att ni tar ställning. Och Jag hoppas att diskussionerna fortsätter från norr till söder länge, länge, länge. länge, länge, länge. Tack så mycket. Tack.